Det här är Mariaplan, det här är Hannes Hopf och det där är Obnoxious. Tjena. Hur lägger man? Det är bara bra. Själv? Cool. Jag har precis druckit så jag är lite svajig. Så vilket ord beskriver dig bäst som artist? Obnoxious, tjena. Tjena. Kan du berätta lite om din kommande skiva nu när du ska släppa uppföljare till Channel X? Du menar den som släpps på nätet då? Mm. Helt på svenska. Ja. Och lite gästartister, lite producenter. Ja, och den ska heta När världen är redo. Nu har man ju hört mig. Man har ju hört Channel X, man har hört PTS. Nu blir det lite mer att ta fram Håkanerna. Mannen bakom OBX. Han som slitit och jobbat med detta. Hur har göteborgska hiphopklimatet förändrats sen du började rappa? Du var ju medlem i Loose Cannons och Four Sources, DPS och ja, en hel del grupper. Illicit var du medverkande i. Ja. Hur är det nu för tiden? Vad tycker du? Göteborg alltså. Ja. Helt ärligt så vet jag inte. Jag tycker det har legat på en ganska konstant nivå under några år här. Många kommer och försvinner hela tiden. Folk byter plats, så att säga. Vad behöver den svenska hiphopen? En ordentlig kuk. Obnoxious kuk. Ja, om det duger. Så visst. Vad blir stort 2010? Illicit blir stort. Får vi se. Jag har ingen aning. Det är jävligt svårt att säga. Jag har ju så jävla dålig koll på just i Sverige. Jag har haft såna här perioder när jag inte lyssnat på hiphop överhuvudtaget. Lyssnat på typ reggae och metal och såna grejer. Tar du influens från de genrerna också? Det gör jag. Så. Eller inte riktigt. Jag tar ut... Det finns ju, jag kan säga med en gång, det finns ingen rappare direkt som inspirerar mig längre. Det var ju med ett sånt utvecklingsstadie. Man inspireras. Och så kommer det här som ett hiphop-ekosystem. När man har blivit inspirerad, då är det dags för andra att inspireras av dig. Om man lyssnar på dina låtar och så märker man att det är väldigt mycket teman och så. Du tycks ju inspireras väldigt mycket av film och så. Film, internet, tv-serier, böcker, politik. Vilka är dina favorit-tv-serier nu? Family Guy brukar jag kolla på. So Brian, welcome, this is Stewie Griffin TV. And could you please go stand in the back? I'm trying to make a show here. Oh no, there's no police here to help me. Du är Hisingen-pojk och nu är du Majorna-pojk. Mm. Vad är det bästa med Mariaplan? Det här Red Lion här runt hörnet. Det är schysst. Vi hade jävligt kul där förra helgen, jag och några polare från Stockholm. Vilket är ditt favorit Göteborgs hiphop-slangord? Tjomme tycker jag är schysst. Jag använder det aldrig, men det är roligt när andra säger det. Där är Hannes Hopf, där är Mariaplan. Nu ska jag gå och röka en stor krackpipa. Ha det så bra.